Vänta. Är inte detta... Men vart är det stora... Vart är växthuset, gott folk? Vart i hela fridens namn är växthuset? Nej, men hej allesammans och välkomna ska det vara till ett sprillans nytt äventyr här på 90GQ. Och närmare bestämt Valyria. Jajamän, så är det faktiskt. Det är 142 dagar sedan vi var här senast. Och det har hänt extremt mycket saker. För det första så vill jag bara tacka till, stort tack till alla er som fortfarande är medlemmar här på kanalen. Vilket är helt absurt att det är fortfarande medlemmar kvar trots att jag inte har lagt ut ett avsnitt på RIS. Hej då RIS! Ett avsnitt på 142 dagar. Medlemmarna som är kvar, vi kan göra så här. Det här är guldmedlemmarna. Och de guldmedlemmarna som är kvar är... Ska vi se. Det är Syrex. Det är Elvfrid. Och det är inga mer. Syrex och Elvfrid. Sen har vi inga emeraldmedlemmar kvar. Men vi har 3 stycken järnmedlemmar. Och det är Peter, Anton och... Claudia, precis som det ser ut. Så 5 stycken medlemmar på kanalen. Tack så hemskt mycket till er för att ni har hängt med. Trots att det inte har kommit ut någonting på 142 dagar. Nu dock, gott om folk om, ska vi kika in lite nya saker som har hänt här. GNX stuga, eller lilla byggnad, har vi kollat in förut. Men, oj, vänta, vad är det här? Hej! Det är en liten elefantbreeder. Kan det vara det? Eller är det sån här som letar frön kanske? Är det en sån här fröskapare? Vart är lådan? Finns det någon utgångslåda? Eller vad gör ni ens? Ni bara går runt i ring. Okej, trevligt. Det här är nytt. Det här har jag faktiskt inte sett. Det här är någon sorts kvarter. Vem är det som bor här då? 2 orange. Okej, det är ingen som har flyttat in än. Tråkigt. Dåligt med folk. Än så länge. Det känns väldigt tight. I min stad, där jag kommer från, skulle vi kalla ett sånt här kvarter för kaninburar. Och det kan vi visserligen göra här med. Så det här är kaninburarna, gott folk. Nu ska vi vidare till nästa bygge som jag gled förbi. Och det är enormt stort. Över den här lilla bron så kommer vi till ett palats. Det här är ingen mindre än Duno som har byggt upp, eller hur? Om jag minns helt rätt. Nu är det så sjukt länge sedan jag var här, som sagt, 142 dagar. Men jag är rätt så säker på att detta är Dunos bygge. Och här är det någon sorts röd matta eller något annat rött som bara ligger och hänger. Ha, är det här Duno bor alltså? Trevlans! Kolla här, har vi en gris som sitter i en båt. Det är ju smältsystemet, sjukt bra smältsystem. Snabbt som fanken också. Här har vi alla Dunos diamanter. Han hade inga diamanter. Åh, stackarn. Här har vi alla Dunos diamanter. Så, nu har han en diamant. Anyhow, vi åker vidare till nästa bygge som är det här. Och jag skulle gissa på att detta byggdes precis när den nyaste updaten kom. Det här med cherryträd och bambubyggnader och sånt. Men inga bambubyggnader här. Nej, inga bambu. Vem är det som bor där då? Kliv in bara. Vem är det som bor här? Ankan bor där! Vilket fint hus du har, Ankan. Och det här är nytt för oss. Det är en ugn. Bra jobbat. En stor ugn. Kan man komma in? Här kommer man in. Det är en labyrint här inne. Du driver. Nej! Det är en ugn. Okej. Okay. Ja. Bra att veta. Att man kan få tillgång till en ugn ifall man vill. Det här har jag faktiskt inte heller sett. Det är inte färdigbyggt. Men det är halvfärdigt. Trevligt. Här nere har vi något nytt, för det här är på väg till stället som jag gjorde den här fårfarmen. Och här ser det ut att vara en bifarm. En bifarm! Trevligt. Och vad är det här för någonting?
Ja, det här måste ju vara en del utav systemet. Vad heter det? Tågbanan. Tågbanesystemet. Vad har vi här då? Vi har vax gratis att ta. Honung gratis att ta. Hur var det? Kunde man äta honung? Eller hur var det där? Jajamän, det kunde man. Trevligt. Lägger vi tillbaka den här honungen. Så. Ha, nu då. Nu ska vi åka vidare. För jag tror faktiskt att vi har... Just det, vi kan ju kika in min lilla fårfarm här. Och se ifall det blir... Ja, du har fortfarande saxar i dig. Du har saxar i dig. Ni har inte saxar i er. Okej. Okay. Så det är alla under... Ja, det är alla underdispensers som inte har saxar i sig. Okej. Då gör vi så här. Nej, det går ju inte. Då får vi göra så här. Så. Och sen gör vi lite saxar. Oj, det blev för många saxar. Vi är saksamma. Så. In med er där. Och in med er där. Och nu behöver vi saxar på den andra sidan också. Så där. Är det här min? Ja, det måste det vara. Det är min kylker som ligger där och grisar sig. Okej. Okay. Mer saxar till det här systemet. Ja. Yeah. Så. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, du får bara 5 och så får du 4. Så att det finns lite saxar tills lite senare. Så! Nu var det påfyllt. Ska vi se hur det ser ut här nere då? Vad var det vi hade gjort här nere? Jag kommer inte ens ihåg. Jo, en spindelfarm. Har den här varit igång ens? Här är det diamanter. Vänta. Varför är det diamanter? Här är det diamanter. Varför är det diamanter, gott folk? Why is there diamonds in my spindelbox? Kan det vara så? Kan det vara så att någon har satt ett pris på mina spindel på mina strings? Kan det vara så? Har någon satt ett pris på mina strings och bestämt sig för att de är värda en diamant per stack kanske? Okej. Okay. Då får det bli så. En diamant per stack. Tills vidare. Tycker väl att det kanske var lite väl billigt, eller? Jag skulle vilja ha i alla fall 2 diamanter per stack, kan jag tycka. Är ni här och vet ni vem som har lagt den där, så får ni jättegärna skriva en kommentar. Okej. Okay. Det här systemet är kvar. Oh, wow! Jaha, just det. Det här är ju träfarmen. De har bara byggt ett hus runt omkring. Det där blev jättefint faktiskt. Det här blev superfint. Okej, ska vi kika in mer då? Vad är det här för någonting? Det här är det nya communityhuset, va? Olofs fantastiska äventyrsbad. Det här var ju inte alls communityhuset. Vart är det då? Ja, just det. Det hålls väl i aulan eller arenan där borta. Inte arenan, men i aulan. Läs denna. Olof har gjort ett bad. 3 diamanter. Hela familjen, 12 diamanter. Du driver. Det är bara jag här. Här blir det inga diamanter. Lägg din betalning här. Nej du, jag tänker inte betala förrän jag ser vad som finns för roliga saker att göra. Ombytningsrum. Okej, okay, så man kan simma och man kan sitta i en pool. Och där är en liten ruskana. Trevligt, men nu är det så här att jag behöver faktiskt inte bada idag och så att jag tänker att jag skippar det. Oh my god, vad är det här då? En kylkebox. Som det säkert finns en kylker i då. Kylkebox 5. 5 diamanter styck. Ah, det är Sallys kylkerboxes här. Jag förstår. Ska vi gissa på att Sallys workbench så här då? Eventuellt finns en workbench på insidan av det här stället. Ja, du vet, kolla. 4 workbenches. Det är ju underbart. Men vad var det jag såg här? Det här är ju... Vem är det som ska bygga någonting här? Vänta.
Vänta. Är inte detta... Men hallå? Det här är ju spån. Och det här är ju... Men vart är det stora... Vart är växthusen, gott folk? Vart i hela fridens namn är växthuset? Åh, vad är det här för någonting? En regnbåge. Pilbåge. Olofs skjutbana. Jaha. Kul. Hur funkar det här då? Kan man gå in och ställa sig här då, eller? Nej, det funkar inte alls. Vill du spela, läs här? Ja, man kanske måste läsa. I understand. Det finns ingen shop än så länge som man får skjuta med sina egna saker. Vad är det här då? Regnbågsbutiken. En diamant för 64 stycken av valfri färg. Coolt. Men, gott om folk om. Det stora mysteriet just nu är vart är hela det här bygget? Det var skitstort och tog jättelång tid för Duno att bygga. Men vart är det någonstans? Det är putsväck. Sjukt märkligt. Vad har vi mer att kika in här på servern som vi inte har sett sedan innan? Här är ett bambubygge. Och så är det ju den här tågrälsen som går fram och tillbaka. Så här är min lilla spa-avdelning. Jo, jag tackar, ja. Man är välkommen in och spa där om man känner för det. Sen har vi ju den här lilla platsen här där det skulle bli någon äventyrspark. Där det aldrig blev det. Det blev bara en arena. Tyvärr. Det var ingenting mer här runt omkring staden. Men jag tycker ändå att det är sjukt mycket nytt som har byggts i staden sedan jag var här. Men kanske ändå inte jättemycket med tanke på att det har gått 142 dagar. Något annat som har börjat byggas är ju den här muren som jag var med, som jag började bygga på före alla andra. Trots att jag inte kanske fick det så gjorde jag det ändå. Men nu har de i alla fall börjat bygga på muren. Så den är på G. Anyhow, gott folk. Hoppas ni tyckte om den här lilla rundvandringen i Valyria. Den var för både er skull och min skull för att se allting nytt som har hänt. Glöm nu inte att lämna en fet tumme upp ifall ni tyckte om detta avsnittet. Glöm heller inte att prenumerera så att ni inte missar nästa avsnitt. Och sen, stort tack till alla medlemmar som väljer att bli medlemmar här på kanalen. Det gör mig jätteglad. Nu gott och folkom ska ni få göra någonting helt annat. Ha det bra! Hej då!